Alltså, man kan ju targeta fienden nu, men alltså kan du attackera dem också? Nej. Nu på en gång. Nej, vänta. Det är super. Har vi en vänt förresten? I guess. Aj. Bra jobbat, man. Vi hade inte... Nej, det var inte meningen. Mhm, det är vad de alla säger. Ja, antingen hade jag gjort Earthquake på dig, eller så var det att bli denna. Du får välja. Ja, du tar Earthquake. Ja, jag hade nog tagit en damage för att slippa den där, hör du. Ja. Ja, det rullar på. Yes. Nu behöver du inte göra det däremot. Jaha, var det bara så snabbt? Det var det. Andra hållet. Aj, aj. Fan, they were tiny man. Don't be chicken. Ja, men det är då det. Då får du then you have to deal with it then. Hallå. Hur jävla är jag? Det är helt okej damage, antar jag, eller? Nej, definitivt inte. Ganska tydligen. Någon som inte tittar vart han står tydligen. Aj, klutsch. Now claim its power as your own. Ska vi se.
Det hade varit lite fucked om när Quaken kommer och man mountar och man blir disruptor som man mountar. Ingen fara, jag har ju min... med Wolf. Eller... Nej, det kanske inte funkar förresten. Jaha, där stannar han. What bitches? I have aggro. Yes, I had aggro. Bad tank. Bank kvar va? Nej, två. Fan vad efterhängsna de är. I raid fights, alltså boss fight tror det, kan du skifta gear då? Nej. Fajspel. Jag vill att du skulle säga ja där egentligen. Nej, det är nästan bara beroende på liksom vad man gör och sådär. Odlally. I M plus. Men det är väl kanske bara om gearet är broke. I had shield. I'm good. I hope. Och du dog healen eller nej? Nej. Ja men det gjorde jag också. Aha. Jag gick ner typ halva ish. Det är chill. Nej. When you take la la la, when you take... Flytta på er. Åh, god damn it. Den kör vi då. Har den där solo eller? Jag kommer få en mandra också om jag inte flyttar på det fort som fan.
vart du lockad eller? Mm. Ja, samma här. Jag såg den fan alldeles fucking set där alltså. Du kan... Jaha, okej. Slippa honom. Herre. Cut that out. Jag ser nog vad fan du försöker göra där. Helvete. Sitter och trollar varandra i Mystics. Vad sa du Björn? Ja. Vad sa du? Du sa någonting. Ja, det var nog jag. Jag sa att han sitter och, att de sitter och trollar varandra i Mythics. Nej, fan får du det ifrån? Jag tar fucking tank, jävlar, så ni går upp mitt DPS. Det är fan skamligt, alltså på riktigt. Jag poppar en. Yes, here is good to go. På en gång, eller? Lite långt ut. Aj, Nej. Nej, jag kommer ut bli fel med att klara mig. Jaha, tog den in igen. Nej, alltså jag har varit av med fel och kunde komma in igen bara. Det var bara det. I was lucky as hell. Nej, jag gick igenom den här istället. Den gjorde inte så jättemycket damage faktiskt, konstigt nog. Jag trodde den skulle göra mer än vad den gjorde. Ja, det trodde jag också. Ah, okej. Okay. Alltså, den tog typ en fjärde eller femtedel av mitt liv där, så det var inte så jävla farligt faktiskt. Jag har ingen. Men om du har en invis spot så kan ju du sticka förbi, så kan vi bara dra en sån jävla suicider annars. Vissa gör ju det också nämligen. Ja, jag tror vi kör det bara.
någon fucka upp min damage där. Jävlar, lägg in. Var det meningen att hämta den där, eller? Men det gör inget, så länge vi har tiden bara så är det skitsamma fan. Du ligger i eran så här skadometer. Lika med mig. Två år ja, eller? Typ i toppen. Jag ligger tvåa. Ja. Den där kan vi inte få med oss den enbart eller? Eller få? Det måste vi kan inte. Jo det. Ja, vi fick med småttingarna bara för det. Vi bara ta dem på en gång. Ta dem här uppe. Ja. Nej, vi går bakom dem inte. Get them up here. Ja. Ja, nu kommer den sista. Du kan inte ha bossen på en gång där. Okay. Yes. Spelar du för dem Adsen typ stackars eller någonting då? Jag skulle ha lägga det så att den dödade Adsen. Små nissarna där ja. Okej. Okay. Aha. Men så länge alla håller till så här nu då så... Jaha. Precis utan här. Jag fick allting där.
Oh boy. Jag trodde jag skulle göra undra vad fan han gjorde alltså. Ska vi vänta här på pullen eller? Och så stackar vi så just det. Inte så mycket kanske. Jag har 420 till stats, I like it. Jag vill dra ut honom. Vänta här utanför pullen. Jag lyckades få in två empowered earthquakes. Ja, det är bra. Yes, it was really nice. Kolla bara honom hit då. Behöver man stå stackad på honom eller? Jaha, det är en sån där jävel. Okej. Alltså, kom du loss? Aha. Jag står bra här borta, tycker jag. Jävla tur jag hade där. Jag hade poppat Earthquaken precis innan. Om du har sköld så ska du ta den där. Någonting med 20% skölden, ta den. Ja, det gör. Det är typ ett måste i stort sett, eller det blir den som är typ så kallade business valet där va. Är det inte så? Mm, eller hur? Jaha, fan hamnar. Thank you.
vänster, vänster, vänster. Där. Det börjar han bara nu på en gång, eller? Att han röstar sig själv eller vad som händer. Alltså, han healar sig själv där, ja. Yes. Nice. Och så skyndar jag sig för lite. It seems I must deal with you myself. Be gone, rabble. Feel the weight of your sin. Out of my way. Står han där i bunkern? Men alltså, han verkar ju veta vad fan han gör, så. Känns det så. Va? Bara att det styr hoppar. Ja, det har jag inte sett, men jag har märkt, där har jag märkt att... Det är som att den har liksom fått en jävla boop, den jävla statyn i stort sett. Precis som missade mig. No. Vad fan? Jaha, just det var den där. Men vad fan såg den inte för? Yeah, I don't give a shit about styrna, fan. Det är jobbigt att interrupta, bara. Like I said, I don't give a fuck. Två gånger efter varandra också, den jäveln. I want a mage. Nice. Fyra plus. Fick jag. 151 rating. Jag fick en ring. Gesetta, gesetta. Nej, så vänta, vad fan, du behövde ingen ring längre. Nej, inte riktigt, fan. Men jag funtar fan på att ta bort den här jävla Shadowcraft-skiten, alltså. Så man blir av med den, typ. Har den Shadowcraft-ring? Ja,